Ja, Herre, vi tackar dig för din nåd. Tack att den är ny varje morgon. Och vi tackar dig, Herre, att vi liksom aldrig behöver kämpa för att få den. Utan vi kan bara öppna våra hjärtan och säga, Herre, jag vill ta emot. Och så ger du din nåd. Du ger nåd över varje ny dag. Du ger nåd över varje händelse i våra liv. Jag vill prisa dig och tacka dig för denna ofattbara barmhärtighet som du har mot oss människor. Och vi tackar dig också för Jesus. Vi tackar dig för hans död och uppståndelse. Det är därifrån, Herre, som nåden strömmar ut över världen och in i våra liv. Och vi ber, Fader, att så många människor som möjligt ska få upptäcka detta i sina hjärtan. Och få sina liv förvandlade också i vårt land, Herre. Ja, vi prisar dig, Herre, att vi får lovsjunga dig tillsammans. Så kom nu, Herre, och möt oss den här stunden och tala till oss och ge oss det som vi behöver, var och en av oss idag. Om detta ber vi i Jesu namn. Amen. Vilken underbar lovsång jag tyckte det blev idag. Eller i alla fall, det kanske var för att jag satt så långt fram här, jag vet inte. Men jag tyckte det kändes bara wow, vad härligt. Ni kan ta första bilden här. Idag så ska vi ju då börja med den andra delen, kan man säga, av vår lilla serie här. Jag har ju haft två gudstjänster här nu där jag har talat om Israel och det judiska folket. Första gången så tittar vi lite grann på var kommer de ifrån. Och det är för många av oss är det ju vanligt, vi vet ju detta, att han kom från Abraham, Isak och Jakob. Men vi fick lite påminnelse om det. Förra gången så tog vi upp detta med förbundet som Gud slöt med Abraham. Och så sa vi att detta förbund är giltigt också idag. Därför vi läste ifrån Jeremia 31 att den dagen solen och månen inte går sin gilla gång utan det är något galet med dem eller med det. Då först kommer Gud förkasta Israels barn. Så fram till den stunden så kommer det judiska folket ha en speciell plats i Guds hjärta. Och så är det även idag. Vad jag med vet så gick solen och månen sin gilla gång också igår. Så att därför så får vi tro att det är så på detta sätt. Så därför är Abrahams förbund som vi då tittade på förra gången giltigt också 2024. Så tänkte jag nu idag att vi ska ta nästa steg här lite granna. Och påminna oss lite grann om de här löftena som Gud har gjort. Och jag tänker, eller som Gud har gett. Och jag tänker att det ska vi göra vid två tillfällen nu och sen i augusti också. Ska vi titta på detta. Och jag tycker det är som sagt var viktigt att du och jag gör det. Speciellt med tanke på vad som händer nere i Mellanöstern och runt omkring nu. Och det hat som vi ser växa fram mot det judiska folket. Det går ju som jag sa första gudstjänsten här som en präriebrand genom hela världen just nu. Och jag känner att här måste du och jag veta varför vi tänker som vi tänker. Vi måste ha Guds ord på varför vi ser kanske på Israel och på det som händer där nere. Kanske med lite andra ögon. Det vet ju inte jag om du gör. Jag kan inte ta det på självklart. Men för mig är det så i alla fall. Sen har vi olika uppfattningar om den här frågan. Så är det ju. Men vi måste våga ta i det här. Och det har ju det som vi har börjat göra. Jag tänker på alla barn här nu förresten. Visst finns det någonting man kan göra på ovanvåningen där och man kan spela pingis som man vill där nere. Vi har ju några barn här så att det är bara att liksom sprida upp och springa upp om man har lust och sådär. Det finns grejer och det finns leksaker där nere ser jag också som man kan greja med. Mm. Nu tänkte jag då som sagt var att vi ska börja vår vandring idag här. Att lite grann påminna oss om bakgrunden till löftena som Gud ger till Israel och till det judiska folket. Därför jag tänker att det blir svårt att bara hoppa in i löftena. Utan vi måste först teckna bilden. Varför har det blivit som det har blivit med det judiska folket genom historien? Så vi ska börja där tänkte jag lite granna. Och vi ska börja med det tredje förbundet. Jag sa ju förra gången att de brukar prata om fem förbund. Noa-förbundet, Abraham-förbundet, Sinai-förbundet, Davids-förbundet och Kristus-förbundet. Och det viktigaste förbundet kom vi fram till, det var ju ändå Kristus. Det är ju det förbund som du och jag ska stå under. Men det förbund som Gud då slöt speciellt med det judiska folket, det brukar vi kalla för Sinai-förbundet. Eller Moseförbundet säger en del också. Men vi ska titta lite granna på det. Vi ser här. Så.
För när folket då hade blivit räddade undan farao så slöp i Egypten, så slöt ju Gud ett då, som jag sa, unikt förbund med det judiska folket på Sinaiberg. Det är ett förbund som speciellt riktade sig till detta folk. Och det här var ju ett förbund då som Gud ingick med det judiska folket för att de inte skulle bli assimilerade eller integrerade med folken runt omkring. Och jag har ju sagt flera gånger tidigare att det är så viktigt att det här folket, att de skulle hålla sig heliga. Därför de skulle ta emot en helig Gud som skulle krossa ormens huvud. Så därför så fick de lagen som vi kallar det för, de 10 budorden till exempel, Guds goda undervisning. Och allt detta var ju för att de skulle hålla sig inom, så att säga, sin grupp. Och de fick ju inte äta vad som helst. När man läser matlagarna i 3 Mosebok så kan man bli lite matt. Och de fick inte ha på sig vilka klädessorter som helst, vilka garner som helst, fick inte blandas. Ja, det var väldigt mycket sådana här speciella saker. Men det gjorde också att folket, så att säga, höll sig som en grupp. De skulle vara heliga. Nu lyckades de ju inte speciellt bra med det där, att hålla Guds lag. Men trots detta så hade Gud ingått ett förbund med Abraham. Och sen ingick han ett förbund speciellt med det judiska folket på Sinaiberg. Och de här förbunderna gjorde att trots att de betedde sig inte alltid som de skulle, så fortsatte Gud att vara dem nära och leda dem och hjälpa dem på olika sätt. Mose då, som är, kan man säga, den mänskliga förmedlaren av Sinaiförbundet, han skrev strax innan sin död, så skrev han det som vi kallar för 5 Mosebok. Han skrev inte allt, därför i slutet av 5 Mosebok så kan du läsa om Mose död. Så att då tror vi att det var någon annan som skrev om det. Ja, det kan vi tro. Men fram tills dess så kan man tänka sig att det är Mose som har skrivit ner det som står i 5 Mosebok. Och 5 Mosebok, det kan man säga, är en bok som återberättar det judiska folkets historia under de här 40 åren i öknen. Så kan man läsa liksom hur det gick till när de vandrade i öknen. Man kan läsa om vad Gud sa när han slöt förbund med dem på Sinaiberg och så vidare. Varför återberättar Mose detta och skriver ner det här? Jo, därför att det var en helt ny generation som nu skulle inta landet Israel. Och de hade ju liksom inte varit med vid Sinaiberg. För alla de som var med där, de var döda. Så nu kom det en helt ny generation. Och då behövde liksom Gud påminna dem. Och då sa han till Mose att de skulle skriva ner 5 Moseboken då. Så det är liksom en påminnelse om vad Gud har sagt. Och framförallt så handlar det om att den nya generationen och även generationerna som kom efter det sen skulle liksom komma ihåg vad blev följden av att lyda Guds ord eller att inte lyda Guds ord. Det var egentligen det som var hela syftet. Därför att Gud hade sagt så här att det kommer komma enorma välsignelser över er om ni lyder mitt ord och följer det jag har sagt. Du vet, då ska ni få leva i överflöd. Och det kommer liksom bara, ni kommer föröka er, ni kommer få allt gott. Men om ni inte följer det jag har sagt, så kommer förbannelse drabba er. Och det kommer bli 7 gånger värre än välsignelserna. Så att det här ville man då påminna den nya generationen och kommande generationer om senare. Så det kan man läsa om i 5 Mosebok 28. Så gå hem och läs det i eftermiddag, det är väldigt uppmuntrande. Ibland. I alla fall välsignelserna är uppmuntrade. Förbannelsen är kanske inte lika uppmuntrande att läsa över, men det står det också. Och så då, den yttersta konsekvensen av förbannelsen, vad är det? Ja, då ska vi läsa vad det står i 5 Mosebok 28 och 63. Där står det så här: och liksom Herren förut gladde sig över er när han fick göra er gott och föröka er, så ska Herren nu glädja sig över er också när han utrotar och förgör er. Ni ska ryckas bort ur det land som är på väg, som ni är på väg för att ta i besittning. Så förbannelserna då, när man läser vad Gud sa skulle drabba det judiska folket,
För så var det ju. Det fanns ju villkor och det fanns liksom olika saker när Gud ingick förbund med människan och också då med det judiska folket. Och den yttersta konsekvensen, det som liksom var det värsta som kunde hända, det var att de miste landet. Det kunde drabbas av många andra saker, svårigheter, sjukdomar och massa andra saker. Invasioner av främmande länder och så vidare. Det var nog så besvärligt och jobbigt. Men den yttersta domen, det var: ni kommer få lämna landet som jag med ed har lovat Abraham att ni ska få. Så det var den yttersta konsekvensen. Och här ser vi ju då i det här att landet Israel, det är oerhört starkt förknippat med det judiska folket. Så Gud har gett det landet till folket tack vare Abrahams förbundet. Och det värsta som då kan hända, det är att de mister detta land som de en gång har fått. Så det är yttersta konsekvensen om man inte lyder Guds ord och följer hans vilja. Och vet du, det är samma sak för dig och mig. Precis likadant. Därför den yttersta konsekvensen för dig och mig, du vet, det är att om du och jag inte följer ordet. Och vad är ordet? Jo, men ordet är ju Jesus. Det är han som är ordet personifierat. Så om du inte följer honom och liksom lyder hans vilja, så kommer du också mista landet, det himmelska landet. Så därför är det samma sak för oss. Att det är också väldigt viktigt för dig och mig att vi liksom lever i lydnad till vad Herren säger till dig och mig. Därför förbannelsen också för dig och mig, det är att vi kommer utanför landet. Att vi inte kommer in helt enkelt. Så här kan man liksom se hur det som sker med det judiska folket och det Gud säger till dem i det fysiska här. Det är det som sker med ditt, dig och mig, med det större gudsfolket i det andliga. Så vi kan titta liksom lite grann på vad som händer med dem och så kan vi tänka, så kan det också hända med mig. Så därför så ska du och jag vara noga med att lära känna Jesus. För när vi gör det, vet du, då har vi plats i himmelriket. Då får du och jag vara med även i det landet. Så det här är också för dig och mig. Men hur gick det då för det judiska folket? Levde de i välsignelse eller fick de möta förbannelser? Ja, läser vi Gamla testamentet här, så kan vi se att Gud på många sätt välsignade dem. De fick leva oerhört gott till och från. De förökade sig, och framförallt under kung Davids tid, då var det en blomstringstid. Och så stort som landet var under kung Davids tid, det har det inte varit varken förr eller senare. Då var det liksom en riktig positiv period för det judiska folket. Men så kan man se att de inte klarade av att leva speciellt länge under Guds välsignelse. Det blev faktiskt mer förbannelse än välsignelse. För det var nämligen så att när folket fick goda dagar, vad hände då? De glömde bort Gud. De glömde bort att han skulle förse dem. De glömde bort att tacka honom. De glömde bort att ära hans namn. Och då kom förbannelsen. Då kom Guds liksom vrede över folket. Och jag tänker att, du vet, det är samma sak för oss. Återigen kan vi hitta det här, att vi kan se på oss själva. Du vet, Sverige har levt under väldigt lång tid under stor välsignelse. Alltså, vi har haft det så gott i vårt land. Alltså, vi har gått från folkhemmet, som man kallade det förr, och liksom, vi har bara haft välstånd efter välstånd efter välstånd efter välstånd. Alltså, vi har ju varit ett land som har blomstrat i välgång och välsignelse. Och då har vi glömt Gud. Det är ju det som har skett i Sverige idag. Vi har glömt Gud. Så nu får vi drabbas av förbannelsen i Sverige. Därför Gud är på väg att dra bort sin välsignelse över vårt land. Så det som händer med det judiska folket, det är liksom en bild för vad som kan hända även med oss. Här i vårt land, men också vad som kan hända med oss personligen i våra liv. De drabbades av otroliga svårigheter på många olika sätt när de vände Gud ryggen. Man kan säga att det har skett tre stora katastrofer under Gamla testamentets tid. Den första katastrofen, det var när de här blåa fältet här,
Det var när de, så att säga, på 722 så kom det persiska riket och invaderade den delen av Israel. Då kallades den delen för Israel. Den andra delen här som är gul kallades för Judarike och Israelrike. 722 så kom persierna och då spred sig alla de 10 stammarna ut över världen. Och som jag har sagt så många gånger här innan, från den stunden så försvann de ur historien. Fast nu idag så har man ju kanske börjat hitta dem igen. Men då försvann de ur historien. Och sen efter det så de här norra Israel då. Efter det så kom ju babylonierna. Och sen därefter kom det grekiska riket. Och så småningom hamnar vi då i romarriket. Den andra katastrofen då, den skedde på 500-talet. För då var det här, Juda och Benjamin stammar. Därför att då blev de, det brukar man kalla för deportationen, då blev de förflyttade i 3 olika omgångar till Babylonien, nuvarande Irak. Och där bodde de som fångar, eller vad man nu ska uttrycka det, i 70 år innan de fick återvända tillbaka till Jerusalem och området kring det. Men så har vi den största katastrofen av alla. Och det var alltså år 70 efter Kristus. Då den absolut största katastrofen inträffade i det judiska folkets historia. Därför då förstördes Herodes den stores tempel. Jerusalem brann kan man läsa om. Och det judiska folket spred sig ut över hela världen. De som bodde i det gula området där. Och även de som bodde kvar i det blåa området där. Då försvann liksom. Sen har det alltid bott judar i Israel. Det är som att Gud alltid har haft en grupp judar funnits där. Det har aldrig varit utan judar. Det har alltid funnits en liten population kvar som liksom befäster landet på något vis. Men då försvann de från Israel. Men innan detta skedde då så skickade ju Gud profeter. Alltså vi har ju de stora profeterna, till exempel Amos, kanske inte är så stor, men Amos, Jesaja, Jeremia, Hesekiel till exempel. Och det de gör när vi läser om detta nu då, i våra biblar, så kan vi tycka ibland, åh, det här var konstigt, jag fattar inte. Nej, men då ska du tänka dig alltså att det som sker i de här profeterna, det är att Gud liksom med stora basunen bara, fattar ni vad som händer? Ni är på väg bort från mig. Den stora katastrofen är snart här. Och så varnar profeterna, de skriker allt vad de kan för att få folket och ledarskapet att vända om igen, för att de inte ska komma till den yttersta konsekvensen, de måste lämna landet. Men de lyssnar ju inte överhuvudtaget, utan ja, det blev ju så som Herren hade sagt. Och då tänker jag återigen när jag förberedde det här, så tänkte jag, alltså var har vi profeterna idag i vårt land? Var finns de män och kvinnor som idag ställer sig upp och ropar ut den fara som vilar över Sverige? Alltså ibland är det precis som att vi inte förstår vilken enorm fara Sverige vilar över, eller det är i Sverige just nu. Vi lever på med våra gudstjänster och vi liksom håller på, allting går ungefär sin gilla gång och ser katastrofen snart här. Var finns profeterna? Vi får be att vi får kalla på profeterna som vågar säga också i vårt land vad som är på gång. Det är fara och färde också i Sverige. Men profeterna då varnade ju ledarskapet och det judiska folket, men ingen lyssnade då. Och år 70 så kom den här stora nationella katastrofen då allihopa fick lämna Israel. Utom ett fåtal då. Och sen efter det så har ju de inte varit tillbaka i landet på nästan 2000 år. Men det beror på, det kan också vara 2700 år. För tittar man då på Israel här, det blåa här uppe. Det blåa här, då är det 2700 år. Men det gula, då är det ungefär 2000 år sedan de bodde i landet. Så man har alltså levt i förskingring eller i diaspora, eller vad man brukar säga, i nästan 2000 år. Man har varit utspridda över jordens alla länder. Och det var då en konsekvens av att de inte lyssnade på Gud och lydde hans ord. Och att de inte har bott i landet då på 2000 år har gjort att väldigt många kristna idag har liksom tagit till sig det man kallar för ersättningsteologin.
Därför man har ju sett att judarna bor ju inte där nu. Det finns ju liksom inget land som heter Israel, har inte funnits det på 2000 år. Och då har man liksom tänkt att men nu har kyrkan tagit över alla löften som Gud har sagt i Gamla testamentet. Nu är det vi som liksom är det nya jordiska Israel på något vis. Och därför har många liksom anammat det här synsättet. Och som jag sa första gången, det är inte mitt synsätt, det förstår ni ju då. Men det är väldigt många som har den synen, och vi har lite olika syn på de här sakerna. Och det här gör ju då att man inte längre tänker sig att Israel tillhör det judiska folket. Därför de har varit borta från landet så länge. Så då har man liksom anammat tanken att nej, men de har inte rätt till landet. För de har ju levt i diasporan eller i förskingringen i 2000 år. Varför ska de komma tillbaka till landet? Och så tänker man då att det är kyrkan som är det nya Israel. Men vad säger Gud om detta? Nu tänkte jag att vi ska titta på några bibelställen här. Nu har vi fått bakgrunden. Men jag tycker den är ganska viktig att vi förstår varför de har varit borta från landet så länge. Det är för att de har varit olydiga Gud. Och inte följt hans ord. Det är konsekvensen av att de inte fick vara kvar. Vad säger Gud? Ja, när alltså de här profeterna då som vi kan läsa om och läser deras texter och så är det ju väldigt mörkt. Det är väldigt mycket dom, det är väldigt mycket varningar, det är väldigt mycket konsekvenser. Om ni inte vänder om, då kommer detta hända. Så det är väldigt mörk läsning många gånger, profeterna. Men mitt i allt det här mörka så finns det inlagt strofer av hopp och ljus. Det är som att Gud liksom, ja, det här kommer att ske. Ni är olydiga, konsekvensen kommer bli det här, men du vet, jag har inte övergett er. Och så kommer han med hoppet mitt i allt det här svåra. Och det här hoppet har, ja, skulle nästan vilja säga, nästan alltid med löftet om att en dag så ska de få komma tillbaka till landet igen. Det är det som är hoppet, det är det som är ljuset mitt i allt det här mörka. En dag ska förskingringen vara över och de ska liksom få komma tillbaka. Deras utspridande över jorden är inte för evigt. Och vi ska läsa, tänkte jag nu, vad Gud säger till Mose när han då har beskrivit alla goda välsignelser de ska få och alla förbannelser som kommer drabba dem om de inte följer dem. Och femte Mosebok då, den är ju antagligen uttalad på andra sidan Jordan strax innan de ska gå över för att inta Jeriko. Så det är där som liksom femte Mosebok sägs. Och då ska vi läsa vad det står i femte Mosebok 30. Så här har vi 1-5. När allt detta kommer över dig, välsignelsen och förbannelsen som jag har förelagt dig, ska du ta det till ditt hjärta bland alla de hedna folk ditt Herren har fördrivit dig. Och här har vi då de 2000 åren i förskingringen här. Ska du ta till ditt hjärta bland alla de hedna folk ditt Herren din Gud har fördrivit dig. Du ska då vända om till Herren din Gud och lyda hans röst i allt som jag idag befaller dig. Du och dina barn av hela ditt hjärta och av hela din själ. Då ska Herren din Gud göra slut på din fångenskap och förbarma sig över dig. Herren din Gud ska då åter samla dig från alla folk dit han har skingrat dig. Även om dina fördrivna skulle vara vid himmelens ände kommer Herren din Gud att samla dig därifrån och hämta dig därifrån. Herren din Gud ska föra dig in i det land som dina fäder har haft till besittning och du ska besitta det. Han ska göra dig gott och föröka dig mer än dina fäder. Allt som står här, som Gud sa via Mose, det har ju inte skett än. Därför alla judar har inte liksom öppnat sitt hjärta för Herren. Men det är också någonting som Paulus talar om i Romarbrevet 8, att det en dag ska ske. Att de judar som lever vid den här tiden en dag ska förstå att deras messias, det är också Jesus Kristus. De har ju börjat göra detta, men det är verkligen inte fullt ut än. Men här ser vi också hur Gud lovar, alltså till och med innan de har gått in i landet. De har inte ens liksom tagit det i besittningen, utan de är på andra sidan Jordan. Men redan då så vet Herren vad som kommer att ske.
Han vet att de kommer inte klara detta. Han vet att de kommer bli utkörda ur landet. Och därför redan då säger han, när det har skett så ska det komma en tid då jag ska återigen samla er tillbaka till ert land. Och så säger han till och med att han ska föröka dig mer än dina fäder. Och det kan man väl säga att de har ju blivit ett väldigt stort folk idag. Så här ser vi alltså Guds enorma kärlek och barmhärtighet över det judiska folket. Så trots all olydnad och all bortvändhet så finns hoppet där. Och jag tänker, alltså vilken tröst det är för dig och mig. Ha? När vi hamnar i olydnad för Herren, när vi inte gör vad han säger, så finns det alltid nåden, barmhärtigheten. Den bara öses ut över dig och mig, också i våra liv. Så det är så gott att kunna se det här, för då kan vi veta att Herren är densamme också idag. Och det här har ju de judiska familjerna och så under förskingringen, de har ju studerat detta. De har ju haft sina synagoger och de har haft sina gudstjänster och så vidare där. Och man har läst skriften och man har studerat och så här. Och man har sett de här löftena. Och det är därför man då, när man har levt i förskingringen, ofta vid påsk sagt de här orden, nästa år i Jerusalem. Det är ju liksom ett talesätt inom den judiska gemenskapen. Nästa år i Jerusalem. Varför har de sagt det? Ja, men det är för att de har läst Guds ord. Och sett att Guds ord har gett dem löfte om att en dag ska de komma tillbaka. Men det är klart att väldigt många har ju aldrig fått se löftet gå i uppfyllelse. Jag menar 2000 år så har man sagt detta. Nästa år i Jerusalem. Och det har aldrig blivit nästa år i Jerusalem. Förrän 1948 började detta ske. Men de har ju burit ett hopp och burit att detta löfte ska gå i uppfyllelse. Och så läste jag Sven Reichman, han har ju ganska mycket att säga om de här sakerna. Och då sa han så här, att den första tydliga inflyttningen tillbaka till Israel, det skedde år 1873 enligt honom. Då skedde den första alian, eller vad man säger, den tydliga återvändningen började ske 1873. Och sen har det kommit grupper efter grupper efter grupper, och så återföddes ju nationen som vi vet 1948. Det var väl ingen som trodde det överhuvudtaget att det skulle kunna ske. Det var ju bara en utopisk tanke att detta skulle kunna hända. Men för Gud är saker och ting inte utopiska, utan hans löfte gäller även om vi kan tycka att det dröjer. Men det håller. Nu ska vi avsluta och så ska jag läsa vad profeten Amos skriver i slutet av sitt brev. Och ni som har följt med profeten Amos vet ju att det där är en ganska mörk beskrivning av verkligheten. Vad som hände i landet Israel, alltså de 10 stammarna. Men så säger han så här i slutet av sitt brev. På den dagen ska jag resa upp Davids fallna hydda, mura igen dess sprickor och resa upp dess ruiner. Jag ska bygga upp den som i forna dagar, så att de kan ta i besittning vad som är kvar av Edom och av alla hedna folk över vilka mitt namn har nämnts, säger Herren som gör detta. Se, dagar ska komma, säger Herren, då plöjaren ska följa skördemannen i spåren och druvtramparen såningsmannen, då bergen ska drypa av druvsaft och alla höjder flöda. Jag ska göra slut på mitt folk Israels fångenskap. De ska bygga upp ödelagda städer och få bo i dem. De ska plantera vingårdar och få dricka vinet från dem. De ska anlägga trädgårdar och få äta deras frukt. Jag ska plantera dem i deras eget land. De ska inte mer ryckas upp ur det land som jag har gett dem, säger Herren din Gud. Och det här sa då Amos, för han levde i slutet på 600-talet och början av 700-talet före Kristus. Den är där omkring. Och han var då profet i det som vi kallar för landet Israel, de 10 stammarna. Och han varnade, alltså han var en av de slutprofeterna som varnade för katastrofen. För den kom sen 40 år senare efter Amos. Ungefär 40 år efter Amos kom Perserriket och invaderade landet. Och trots att det var så nära den stora katastrofen så kommer Herren med detta löfte. En dag så ska jag återsamla er tillbaka till landet igen. Det är ju ett fantastiskt löfte det här. Att han ska bygga upp Davids fallna hydda. Så
Så säger Amos så här också, profeterar, att det handlar, alltså den tiden som ska komma, för så är det ju med profeterna, det tycker jag är ganska spännande med våra profeter. Alltså profeterna skriver om saker och ting som om det redan har hänt. Jag vet inte om jag har tänkt på det någon gång när du läser profetböckerna, så skriver de som om det redan har hänt. Och det är för att de ser det som ska hända längre fram, och så skriver de ner det som ska hända som att de redan har sett det hända. Så det Amos gör här då, det är att han skriver ner det som han ser ska hända som om det redan har hänt. Och så skriver han alltså att en dag så ska Israel, de ska få bygga upp landet. De ska få liksom skördar. De ska liksom få växtlighet. De ska få äta dess frukt. De ska få anlägga vingårdar, anlägga trädgårdar och alltihopa detta. Och det som Amos beskriver här, det menar jag, det kanske inte alla håller med mig, men jag menar, vet du, det sker i vår tid. Det sker just nu. Därför när man kom till Israel i slutet på 1800-talet och början på 1900-talet, så var det sumpmark. Det var malariaträsk genom nästan hela Israel. Alltså det var ingen som bodde i landet. Det var nästan helt öde. Det var ingen som ville bo där, för det var fruktansvärt. Men så kom det judiska folket och så började en återrestaurering. Och för den som har varit i Israel idag och åkt där nere och sett hur det blomstrar, hur till och med öknen blomstrar idag, så kan man se liksom det Amos profeterar om, det sker just nu. Vi lever i den här tiden då landet återigen är ett blomstrande land. Och det är de här, bland annat de här två bibelställena. Nästa gång vi ska titta på det här, då ska vi gå igenom Hesekiel 36 och 37. För det är också väldigt spännande vad han säger där. Men det här är sånt som jag personligen lutar mig mot när jag funderar över vad som händer där nere. Och som gör att jag också känner att ja, men Israel har rätt till sitt land, för Gud har gett dem det. Det är ett löfte att de ska komma tillbaka. Och de har också rätten att skydda sina gränser. Och det gör jag utifrån att jag läser vad Gud säger i sitt ord. Jag ser löftena. Men vet du vad det viktigaste är för dig och mig? Det är att du har en plats i det himmelska landet. Ja. Det är faktiskt viktigare än något annat. Att du och jag får tillhöra himmelriket. Och att du och jag har fått ta till oss ordet. Det är det viktigaste för dig och mig. Men det är också det viktigaste för det judiska folket. För de har ingen gräddfil. Utan de behöver också lära känna Jesus. Så är det ju. Bara för att de är födda judar så har de ingen liksom speciell väg, sådär, egen frälsningsväg, inte alls. Utan de behöver också möta Herren. Så vi ska be också att det judiska folket får lära känna Jesus. Precis som vi ska be att vårt folk ska få lära känna Jesus. Att du och jag ska få mera kärlek till Jesus och få komma in i hans närhet ännu mer. Det är ändå det viktigaste mitt i alltihopa. Men det här var några löften som jag bara vill lyfta fram, som du och jag kan få stå på när vi tänker runt omkring den här situationen som finns i Mellanöstern idag. Då tackar vi dig Jesus för att du vill möta oss den här stunden. Tack att vi får liksom vända vårt glas åt rätt håll och ta emot mer av din helige ande. Och Herre, nu vill vi be för vårt eget land, Herre. Vi vill be, Herre, att du ska kalla vårt folk till frälsningens dag. Att människor i vårt land, Herre, ska få lära känna dig, Jesus. Och förstå att det bara finns ett ord som liksom leder till himmelriket, till det land som är evigt för var och en. Ja, Herre, vi tackar dig för att vi får ropa för våra syskon, för våra familjer och våra barn och vänner. Herre, kom med frälsning över vårt land och låt människor återigen få glädja sig inför ditt ansikte. Men Herre, vi vill också be om frälsningens dag för det judiska folket. Herre, vi ser att vi närmar oss dagen då de ska förstå vem du är. Och vi vill bara be att den dagen ska närma sig med hast. Vi tackar dig för alla messianska församlingar som finns i Israel, men också runt omkring vår jord, Herre. Vi tackar dig för att du idag drar det judiska folket nära ditt hjärta. Och vi ber om frälsningens dag över Israel. Vi ber om frälsningens dag, Herre, att de får se den messias som de längtar efter. Ja, vi tackar och prisar dig, Herre, för att vi får lyfta
ditt namn högt över våra liv, över vårt land, över Israel, men också över hela vår jord. Vi tackar dig, Fader, att det är du som har herraväldet över allt som sker. Vi prisar och lovar ditt underbara namn. Amen.